Moderaterna, brister i Sveriges infrastruktur. Ordet går då först till infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack fru talman. Kjell Jansson har ställt frågor till mig om Sveriges transportinfrastruktur. Goda transportmöjligheter är avgörande för att hela landet ska växa och leva. Och regeringen beslutade under 2018 om en nationell trafikslagsövergripande plan för transportinfrastrukturen för perioden 2018-2029. Den innebär en satsning på över 700 miljarder kronor. Och planen möjliggör investeringar i hela landet och medför en rekordstor satsning på väg- och järnvägsunderhåll om totalt 289 miljarder kronor. Regeringens satsning möjliggör för Trafikverket att kunna genomföra angelägna underhållsåtgärder i hela landet. Och regeringen har uppdragit åt Trafikverket att vidta särskilda åtgärder för att öka säkerheten vid plankorsningar på den statliga järnvägen. Plankorsningar som har förhöjd olycksrisk har identifierats och Trafikverket har påbörjat funktionsutredningar för att ta fram förslag på hur dessa prioriterade korsningar kan göras säkrare. Och de hastighetsanpassningar som genomförs av Trafikverket, de är kopplade och tar hänsyn till vägarnas utformning och säkerhetsstandard. Det sker inte till följd av ett bristande underhåll. I den nationella planen fördelar nu Trafikverket upp till 1 miljard kronor för att samfinansiera trafiksäkerhetsåtgärder på det regionala vägnätet. Det medför att hastigheten även kan höjas på delar av vägnätet. Vad det gäller nya stambanor för höghastighetståg så vill jag påminna Kjell Jansson om att det var den borgerliga regeringen som tillsatte Sverigeförhandlingen med syfte att möjliggöra ett snabbt genomförande. Och till skillnad från Moderaterna så har ju regeringen som ambition att nya stambanor för höghastighetståg också ska färdigställas. Och för att minimera osäkerheten i planeringen av de nya stambanorna så hade regeringen önskat en bred politisk diskussion om finansieringen av de nya stambanorna. Men Moderaterna har ju tackat nej till att delta, trots en bred uppslutning kring utbyggnad bland kommuner, regioner och en stor del av näringslivet. Och regeringen har inlett arbete med att ta fram en ny nationell plan för utveckling av transportinfrastrukturen och avser att lägga en infrastrukturproposition till riksdagen under våren 2021. Efter riksdagsbeslut om ekonomiska ramar så fortsätter arbetet med den så kallade åtgärdsplaneringen. Det innebär att de åtgärder som bör prioriteras in i den nationella planen identifieras och beslut om en ny nationell plan det planeras till 2022. Tack så mycket. Och då på anförandet har Lars Bäckman, Moderaterna, Thomas Morell, Sverigedemokraterna och Cecil Tengfjord Toftby, Moderaterna, också begärt replik. Och vi börjar med Kjell Jansson. Varsågod, Moderaterna. Fru talman, tack för svaret, statsrådet Eneroth. Eller icke-svar i delvis. Vissa svar fick jag, att ni ska fullfölja höghastighetsbanan. Det ska bli intressant att se hur ni ska få fram det med all miljöprövning och allt. Det går inte att bygga ut en liten brygga i skärgården utan att det är nej från länsstyrelsen. Ska dra nya spår, det blir spännande att se hur det ska gå till. Det är väl känt att Sverige har sämst underhåll av vägar och spår i hela Norden. Det är välkänt. Tidigare var ju Norge säkert det sämsta, men de har ju borstat upp sig. Vi har under vintern haft stora skador på vägar och spår. Exempelvis har flera kilometer räls kalvat i Häggvik efter att ett godståg passerat, och det har fått till följd att trafiken har varit avstängd där under en längre tid. Det är många länsvägar som är mycket undermåliga efter dåligt underhåll i årtionden. Trafikverket väljer då att sänka hastigheten istället för att höja underhållet till så låga hastigheter så att folk blir faktiskt fortkörare. Vi har många vägar hemma i min kommun där man har sänkt hastigheten. Från 100 när jag var, ja, för 30 år sedan var det 100, nu kör man 80 där. Och vägen är inte renoverad i princip på alla år. Man asfalterar om det någon gång, det är det som har hänt. Trafikverket klassar också ner vägar utanför städerna, ute på landsbygden, så kallade BK3-vägar till BK2 på grund av bristande underhåll, eller inga underhåll alls. Vilka fordon drabbas värst av det? Jo, det gör faktiskt skogsindustrin och timmerbilarna som inte kommer fram och lastar timmer. Och skogsindustrin är ju en basnäring i Sverige. Och det är anmärkningsvärt, tycker jag, att regeringen inte satsar mer på att se till att det underhållet fungerar. De flesta småvägar idag i Sverige är ändå samfälligheter som sköter ute på landsbygden och sköter själva med lite statligt bidrag.
Fram till 2025 beräknas 425 mil få sänkt hastighet. 425 mil. Jag kan säga att jag har inte varit med om någon väg i Stockholms län som fått höjd hastighet någonsin. Bara sänkt hela tiden. I Norrland kan man köra 120 på motorvägarna och i Stockholms län 100 i bästa fall och ibland 90. Transportföretagen har i Dagens Industri den 27 januari varnat för att vägnätet förfaller och riktar skarp kritik till regeringen om underhållet är kraftigt eftersatt. Enligt deras beräkningar kommer underhållsskulden vara cirka 42 miljarder 2030. Beläggningsunderhållet skulle öka med 2 miljarder årligen från dagens 2,9 till 5,4 för att bibehålla den standard som är. Fru talman, det finns inget att anföra mot ökade resurser för vägunderhåll, inte ens miljöskäl som ofta anges som skäl för att inte göra. I början av året inträffade en svår olycka med kollision mellan snöskoter och tåg upp i Timrå, Sundsvallstrakten. Med följd att två yngre kvinnor fick sätta livet till. Orsaken är under utredning. Men det borde inte vara någon överraskning för Trafikverket att detta kommer att hända. Man kan konstatera att Trafikverket har nonchalerat att ha säkra övergångar sedan lång tid tillbaka. Ljussignalen var en lampa. Fru talman, en lampa. Varför har inte Trafikverket installerat riktiga ljussignaler vid sina övergångar som lyser rött, gult och grönt som det gör vid andra passager? Tack så länge. Tack så mycket. Nästa interpellant är Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack för en väldigt viktig interpellation som kollega Kjell Jansson har skrivit som handlar om de stora bristerna i Sveriges infrastruktur. Och jag vet inte varför den här regeringen ägnar sig så mycket om att tala om nya investeringar av infrastruktur när man inte ens klarar av att underhålla det man har. För en tid sedan, fru talman, så hade riksdagens bilnätverk ett seminarium där vi hade måldirektören för Trafikverket som var och berättade om verkligheten. Den verklighet som är så långt ifrån ministerns uttalanden här i kammaren i olika interpellationsdebatter. Där han talar om satsningar och han talar om en det ena, en det andra och han ska klippa band över hela Sverige. Men fru talman, alla som äger en fastighet, alla som äger en bil vet att man underhåller det man har om man vill bevara värdet. Och fru talman, som också är från samma valkrets som mig, Gävleborg, vet att Gävleborg har Sveriges sämsta statliga vägar. Sveriges sämsta statliga vägar. Och det beror ju inte på att det finns någon ondska på Trafikverket, utan det beror på att den här regeringen helt enkelt bortprioriterar infrastruktur. På det här seminariet som vi hade i riksdagens bilnätverk så framgick det att under innevarande planperiod så är det mycket, mycket stora brister i resurstillskott. Behovet för att underhålla det vi har, det får man alltså inte resurser till. Och lika illa är det sannolikt för nästa planperiod. Vad blir då konsekvenserna, fru talman? Vad blir konsekvenserna för de som bor i Gävleborg? Vad blir konsekvenserna för skogsindustrin? Vad blir konsekvenserna för de som bor utanför Ockelbo? Jo, det är att det krävs närmast en stridsvagn för att ta sig fram på våren. Det är en arbetsmiljöfråga. Därför att yrkeschaufförerna kan helt enkelt inte ha en rimlig arbetsmiljö när man inte kan ta sig fram. En annan konsekvens är att Trafikverket, precis som Kjell Jansson sa, svarar med det bristande underhållet, då sänker man hastigheten. Det slår stentufft på arbetspendlingen i mitt hemlän. Kommunalråden rasar. Många av dem tillhör Tomas Eneroths partifärg. Med all rätt. Det är för att det försvårar arbetspendlingen. Det försvårar den arbetslinjen. Och jag förstår inte att inte infrastrukturministern slår näven i bordet till finansministern och säger: det kan inte vara rimligt att vi chockhöjer A-kassan och inför friår
när man måste ha stridsvagn för att åka på vägarna i Gävleborg. Det är en helt orimlig prioritering. Och det finns tyvärr väldigt lite som talar för att den här regeringen, som består av två partier, Miljöpartiet och Socialdemokraterna, ska lyckas ena om att man ska vidmakthålla, inte bygga ut, inte förbättra, utan vidmakthålla det befintliga vägnätet som vi har. Hade ministern någon gång lyssnat på trafikrapporterna i P4 i Gävleborg, så kan han höra hur ett antal gånger varje dag är stopp på E4. Är stopp på E4 på grund av att den helt enkelt blir jämproppad på grund av de återkommande trafikolyckorna som händer där. Och eftersom det är en fil, det är vajerräcke, så blir det stopp. Tvärnit. Och jag har frågat tidigare interpellationsdebatter, vad är den samhällsekonomiska kostnaden av att en E4 avstängd 18 timmar genom Gävleborg? Det finns tyvärr ingen statistik på det, och ministern vill inte ge statistik på det. Så jag skulle vilja fråga ministern, vad är beskedet till Sveriges yrkeschaufförer? När ska man få en rimlig arbetsmiljö? Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Jag har gett mig in i den här debatten just för vägunderhållet, eller bristen av vägunderhåll. Och jag läser också i statsrådets svar här till Kjell Jansson ett par meningar som jag tycker är lite intressanta. Det står: goda transportmöjligheter är avgörande för att hela landet ska växa och leva. Och på ett annat ställe så står det så här: regeringens satsningar möjliggör för Trafikverket att kunna genomföra angelägna underhållsåtgärder i hela landet. Talaren före mig, Lars Bäckman, är från Gävleborg, och trots att jag bor i Tibro så tillhör jag den valkretsen också. Och han konstaterar, med de kontakter jag har med yrkestrafiken där uppe, så är vägarna en katastrof. Till och med för de som ska sköta vinterväghållningen är det nästintill omöjligt, för att vägen i sig är så dålig så det är svårt att upprätthålla en god standard på vinterföre. Och det har också fått till stopp att det har varit stopp i trafiken längre tid än vad som är nödvändigt. Och just det här stoppen i trafiken får ju konsekvenser för vår industri. Och vi har haft den här debatten tidigare, Thomas Eneroth och jag. Och statsrådets svar har varit att men då får man stanna. Och det är klart, det kan man ju säga som en åtgärd. Men industrin måste ju ändå kunna fortsätta. Och åker man ute i landet på vägarna så ser man ju hur dålig vägstandarden är. Och svaret blir att man sänker hastigheterna hela tiden. Och vägen spricker längs med körbanan och så trycker det ut asfalten i dikeskanten, och det försämrar ytterligare själva vägkroppen. Och så här är det. Och de som då sitter och kör i den viktiga skogsnäringen, de får ju mängder av fordonsskador. Ibland är det till och med så att vägen ger vika, så man lägger omkull hela åket vid sidan av, med alla de konsekvenser som det får. Inte minst risken för att föraren ska skadas. Och tittar man i den rapporten som har kommit så ser man ju också att det kommer att öka, det här underhållsbehovet framöver, om inte man tillför mer pengar. Om man läser i den här rapporten så står det så här: för att minimera underhållsskulden fram till 2030, det är 9 år framåt, behövs en vägunderhållsbudget på 7,4 miljarder per år, vilket är mer än en dubblering av nuvarande underhållsbudget. Så även om statsrådet säger att man gör rekordstora satsningar på underhåll av vägarna, så kan man konstatera i den här rapporten att det räcker ju inte på långa vägar för att hålla en rimlig standard, utan det enda som kommer ske är att underhållsskulden ökar mer och mer. Och till slut så kommer man ju till vägs ände. Vad gör man då när det inte går att köra längre? Hur ska man klara att leva och bo ute i skogslänen? Och den viktiga industri som är en del av vår exportindustri inte längre kan utföra sina transporter. Vad vi pratar om är ju en livsnerv i Sverige. Att vi kan få ut det material som vår industri producerar
ut i världen, för vi exporterar väldigt mycket. Och stannar blodomloppet, då har vi gigantiska problem. Så det här är ju en kapitalförstöring utav gigantiska mått som vi ser. Och om man nu inte tillför mer pengar så kommer det här bli en oerhört svår nöt att knäcka framöver. För skulden ökar ju. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Cecil Tenfjord Toftby, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, det är fördelen när man har flera interpellationsdebatter som liknar varandra, att får man inte svar på frågan i den första debatten så kan man upprepa den i den andra. Så jag tänker att jag skulle fortsätta prata lite tåg och höghastighetsjärnväg och infrastruktur med statsrådet Tomas Eneroth här. Jag fick ju ingen riktig svar på min fråga om hur regeringen avser att finansiera sina satsningar på höghastighetsjärnväg. Jag förstår ju, fru talman, att de gärna vill att vi moderater ska presentera en lösning som är möjlig och genomförbar. Men det är ju faktiskt fortfarande så att det är Socialdemokraterna och Miljöpartiet som bildar regering, inte Moderaterna. Och då tror jag att väljarna och människorna där ute faktiskt även förväntar sig att regeringen, när de säger vad de vill göra, också berättar hur de avser att göra det. Jag kan hålla med om de tidigare talarna här och även statsrådet Eneroth som påpekar att dagens stambanor är i en usel författning. Själv så vågar jag inte chansen på att ta tåget upp till Stockholm idag, för jag var inte riktigt säker på när min interpellationsdebatt skulle börja. Av frykt för att järnvägen inte skulle fungera och att tågen skulle vara försenade. Så jag fick en extra natt i Stockholm. Vi behöver rusta upp. Vi behöver bygga ny järnvägsinfrastruktur. När det gäller den rödgröna regeringens ambitioner, skulle man kunna säga om man är snäll, om att bygga höghastighetsjärnväg, så lever vi fortfarande i dunkel vad gäller finansieringen. Statsrådet Eneroth har ett flertal gånger under dagens debatter berättat att den här regeringen lägger mer än någon annan på infrastruktur, 100 miljarder kronor. Trafikverkets beräkning för vad kostnaden för höghastighetsjärnväg skulle vara var från 2015. Nu kan det vara att det har kommit nya siffror. 2015 beräknade Trafikverket att en höghastighetsinfrastruktur skulle kosta mellan 190 och 320 miljarder kronor. De 100 miljarderna som regeringen säger sig vilja satsa räcker inte på långa vägar. Och det var 2015. Räknar man om det till 2019 års penningvärde är det mellan 216 och 364 miljarder. Stockholms handelskammare, de har andra siffror. De säger att en satsning på höghastighetsjärnväg i Sverige skulle ligga på runt 400 miljarder kronor. Jag förstår att den här regeringen gärna vill vara ambitiösa och gärna vill satsa. Men det går inte att bara vilja. Man måste också kunna finansiera. Och där räcker det inte att skylla ifrån sig och säga att men Moderaterna vill inte prata med oss. Moderaterna vill inte berätta för oss hur vi ska kunna infria våra löften. Fru talman, jag förväntar mig fortfarande svaret som jag inte fick i min tidigare debatt. Där jag frågade, hur har ni tänkt att finansiera satsningen på järnväg i Sverige? Hur har ni tänkt att satsa, betala och finansiera satsningarna? Har ni tänkt att komma med förslagen själva? Eller har ni tänkt att vänta på att någon annan ska lösa problemen åt er? I så fall så tror jag nog att väljarna kommer att lösa den frågan för er nästa år. Tack, fru talman. Tack så mycket, och jag vill bara påminna att vi pratar genom talmannen. Och då går ordet till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack också interpellanterna. Det är intressant hur pressade Moderaterna uppenbarligen är när det gäller infrastrukturfrågorna. När man inser svårigheterna man hade under sin egen regeringstid att kunna göra tillräckliga insatser till både vägunderhåll och till järnvägsunderhåll. Och Anders Borgs citat som jag nämnde i förra interpellationsdebatten är ju väl bekant. Och det är ju därför också vi lider av underinvesteringar i både det svenska järnvägssystemet men också vägnätet. När det gäller finansieringsfrågorna vill jag ändå vara tydlig. Det är ju så att i april
detta året är ju regeringens ambition aviserat att lämna en infrastrukturproposition som då talar om vilken ram, och det är riksdagen som ställer sig bakom faktiskt. Där har ju Moderaterna ett direkt inflytande och Sverigedemokraterna och andra också i vilken ram som ska ställas för framtida infrastrukturplanering. Och sedan kommer ju då Trafikverket utifrån den ramen får ju uppdrag att ta fram en underlag för en nationell plan som sedan regeringen beslutar 2022. Det är en sån ordning vi har. Den har vi haft redan tidigare, även under borgerliga regeringar. Skillnaden är att när vi hade borgerliga regeringar så var det mycket mindre pengar. För då valde man att prioritera skattesänkningar istället för investeringar i vägar och i järnvägar. Nu är ju satsningen 164 miljarder kronor på vidmakthållande för väg. Det har aldrig funnits så mycket resurser för vägunderhåll. Och det var i 2018 års plan. Till det så kommer då satsningar på BK4 som, vilket Thomas Morell mycket riktigt lyfter fram, är så otroligt viktiga för inte minst skogsindustrin. För att säkerställa att tunga transporter som nu kan bli lastbilar ända upp till 74 ton ska kunna ta sig fram eftersom det är en viktig del i svensk exportnäring. Och där har ju en viktig del i vägsatsningarna varit under den här regeringens under föregående regeringstid. Det vill säga att vi stärkt den näringspolitiska profilen, ökat möjligheterna för både tyngre och längre lastbilar för att på det sättet kunna få effektivare transporter. Ihop med godstransportstrategin där vi sitter tillsammans med näringen och transportföretagen och utvecklar intermodaliteten som det heter i det svenska transportsystemet. Samverkan mellan sjöfarten, järnvägen och vägtransporterna och på det sättet faktiskt ökar transporteffektiviteten. Därför tas ju väldigt många initiativ nu som innebär att vi får förbättrad kapacitet för godstransporterna. Och inte minst tack vare de investeringar vi gör. Men det kommer att behövas mer. Var så säkra i både järnväg, i sjöfarten men också för vägarna. Och det är ju det också Trafikverket pekar på i sitt inriktningsunderlag som har kommit till regeringen som vi har beställt fram. Det är det som också finns i underlaget om nya stambanor som Trafikverket snart ska redovisa. Och det är ju så det ska fungera. Vi får underlag och vi har också en dialog med regioner och med näringsliv för att sedan kunna göra en bedömning hur både infrastrukturen och inte minst nya stambanor fortsatt ska kunna finansiera. Det som är intressant när man hör Lars Bäckman, det är ju att Lars Bäckman inte tycker att några investeringar ska behövas till järnvägen. Och då ska man ändå komma ihåg att i just Lars Bäckmans valkrets så är det Gävle-Kringlan en av de viktigaste satsningarna som görs. 6 miljarder kronor. Ska den tas bort? Vill ni ta bort dubbelspår på Ostkustbanan? Är det här Moderaterna planerar sina kommande besparingar för att få råd med vägsatsningar? Ska ni göra som med Norrbotniabanan? Ni lyfter ut ett viktigt infrastrukturobjekt som hade varit så otroligt rätt att ha på plats idag för att få råd med skattesänkningar eller annat. Så det är väl på sin plats att Lars Bäckman talar om i så fall om han står bakom de viktiga järnvägssatsningar, inte minst i Gävleborgs län, som den här regeringen föreslagit och nu har i nationell plan. Låt mig sedan avslutningsvis konstatera det som är bekant. Om man föreslår sänkt bensinskatt, sänkt flygskatt, sänkta klimatansvar och säger nej till mer satsningar på järnväg, ja, då blir det ju inte enklare för Sverige att nå målet att klara klimatanslagen. Tack så mycket, och då går ordet till Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och statsrådet Eneroth. Jo, man kan alltid diskutera skatter, det kan vi göra gärna. Men att införa plastpåseskatt och annat som man gör, det är rena symbolpolitiken som MP driver fram. Och ni sitter i båten, i släpbåten. Ni borde istället styra upp regeringen och låta Miljöpartiet få mindre inflytande. Jag kan konstatera att regeringen prioriterar inte underhålla vårt vägnät och stambanan i tillräcklig omfattning. Det tror jag vi är överens om allihop. Jag tror till och med statsråd är överens om det. Att satsa på att rusta upp stambanan till full kapacitet med X2000, det skulle göra att det inte överhuvudtaget vore nödvändigt att ens fundera på höghastighetståg när det gäller restider, för det skulle vara marginell skillnad i restider. Marginell skillnad. Istället väljer regeringen att planera för nya hastighetståg för astronomiska pengar pådrivet av Miljöpartiet. Det ryktas om 500 miljarder. Riksrevisionen har slagit i backen ut och säger att det här är ett felsatsning. Ändå fortsätter regeringen att planera för detta. Om regeringen använder förnuftet så skulle detta jippo omedelbart stoppas.
De här pengarna som man lägger på höghastighetståg räcker i princip till allt annat. Det räcker till att rusta upp stambanan. Det räcker till alla nya investeringar i nationella planer som statsrådet redovisade arbetet med nyss. Jag vet att det är på gång. Det pågår en remiss som är ute här i Stockholms län också, som jag är med på ett hörn och övervakar på ett hörn. Fru talman, 2008 undertecknade jag Cederschiöldspaketet som kommunalråd för Norrtälje, eller kommunstyrelseordförande. Var jag med och undertecknade en massa objekt där. Bland annat skulle vi få en väg 77 som går mellan länsgränsen mot Uppsala och Norrtälje, E18, trafikplats Rösa. 2008, fortfarande ingenting hänt. Man planerar och man ändrar sträckningen hit och dit, gång på gång. Naturligtvis har LRF åsikter. De tappar jordbruksmark. Så är det om man ska bygga vägar. Det går åt mark. Man ändrar dragning med en kirurgisk precision för att förhala projektet hela tiden. Detta trots att stora delar av godset från Kapellskär till hela Mälardalen går på den här vägen, väg 77. Varje år får en person sätta livet till i snitt på vägen, och lastbilarna slår backspeglarna i varandra för att vägen är så smal. Ändå så förhåller Trafikverket det här med utredningar. Det är anmärkningsvärt. Det ingick i Cederschiöldspaketet. Det är det enda objekt som är kvar att genomföra sedan 2008. Allt annat är byggt. Allt annat är byggt. Fru talman, väginvesteringar, nya sträck är ett annat problem. Viljan att bygga vägar i Stockholmsregionen verkar vara noll. Är det Miljöpartiet som bromsar, eller är regeringens övertygelse att Stockholm inte behöver ha mera vägar? Exempelvis har en ny hamn byggts i Norvik som staten var inblandad i. Länsstyrelsen var inblandad i tillståndsprocessen. Länsstyrelsen har tillstyrkt allt. Ändå så kör man idag godset först in till Södra länken, 5 mil. Sen runt i Södra länken och sen ut på E4 söderut. Så det blir 10 mils omväg istället för att ha Södertörnsleden, eller tvärförbindelse Södertörn som det heter. Den hoppas jag verkligen kommer med en nationell plan. Annars är det ett backjobb. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nej, men det är helt korrekt som ministern säger, att regeringen i ram har satt 164 miljarder för vägunderhåll. Problemet är ju bara att behovet är 197 för att bevara det man, för att bevara det vi har. Det är alltså en brist på 23 miljarder. Är det då någon ond moderat som står och säger det här i riksdagens talarstol? Nej, det är direkta siffror från Trafikverkets måldirektör, som sades på seminariet för riksdagens bilnätverk. Och bristerna i järnvägen är också väldigt stora. Och det är därför, fru talman, som bilisterna i Gävleborg får sänkt hastighet. Det är därför yrkeschaufförerna, precis som en annan talare sa här, flaggar för den usla arbetsmiljön som handlar om trafiksäkerhet. Det är därför inte pengarna räcker till för att hålla E4-an igång, för att ha den farbar. Det är allvarliga och stora brister. Och då kan man tycka att innan ministern gör listor för att åka klippa band någon annanstans, så underhåller man naturligtvis det man har. Man måste ju säkerställa att Sverige är ju inte något forna öststatsland med en usel ekonomi någonstans. Men det kanske är så, fru talman, att den här regeringen tycker att en familjevecka för 30 miljarder är viktigare. Att höja bidrag. Att överväga att införa friår. Det friåret som man nu planerar, som kan kosta 10 miljarder per år. Lägger man ihop familjeveckan 30 miljarder med ett friår för 10 miljarder. Fru talman, då var uppe i 40 000 miljoner som vi hade kunnat förbättra vägnätet med Sverige och järnvägen. Som gör att arbetspendlarna faktiskt har en möjlighet att ta sig till och från jobbet i det här landet. Det är för att infrastruktursatsningen har naturligtvis ihop med en arbetslinje. Så fru talman, när kommer regeringen att prioritera vägunderhåll? Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod.
Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet. Jag vet inte om det är en förmån att vara lite äldre, men jag har ju varit med i några år nu. När jag växte upp så min pappa var grävmaskinist och jag stod i hytten in till honom när man byggde vägar. För det var i stort sett det han gjorde ute. Och under den här perioden så byggdes det vägar runt om i landet. Idag har vi inte råd att underhålla dem. Och det är ju lite märkligt. Om man nu tittar på hur viktigt det här finmaskiga nätverket utav vägar är för våran industri, för möjligheten att leva och bo runt om i hela landet, så är det ju anmärkningsvärt att man inte avsätter tillräckligt med medel för att få det här att fungera. För är det på det viset att det inte går att leva och bo och sköta de här livsviktiga transporterna, så kommer ju det vara till men för hela landets ekonomi. För vi pratar om en basnäring i huvudsak om vi är uppe i Norrlands inland, som skogstransporterna är. Det måste ju bara fungera. Och precis som Lars Bäckman sa tidigare, så har det varit avstängt på E4 vid flertal tillfällen den här vintern. Jag vet inte hur många gånger, jag följer det ganska väl. Men det är inte bara E4, det är E6, likadant där, E22, E20 som går genom Skaraborg, Riksväg 26 och E45 upp i inlandet. Så har det varit stopp. Och de här stoppen kostar ju samhället enorma belopp. Händer samtidigt olyckor så är ju kostnaden än större. Så det är kontraproduktivt att inte se till att avsätta pengar för att säkerställa en rimlig standard på våra vägar. Och jag ser fram emot ökade satsningar. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Cecil Tenfjord Toftby, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, nu har vi hört flera talare här som har påpekat det bristande underhållet både på väg och järnväg under den här debatten. Och jag kan ju då som sagt inte annat än att hålla med. Nu har jag tänkt att fortsätta hålla mig på järnvägen istället för på vägen, fru talman. Kollega Thomas Morell tog ju upp att han har varit med ett tag. Jag har inte varit med lika länge, men när jag träffade min nuvarande man som är ifrån Borås, så tog min gamle farfar fram ett lexikon och så läste han upp om Borås järnvägsknutpunkt och textilcentrum. Det var då det. Nu är det inte många tåg som går vare sig till eller från Borås, tyvärr. Men vi har ju stora förhoppningar om att det någon gång ska kunna gå och ta sig på ett effektivt, klimatsmart och snabbt sätt mellan Västsveriges två största städer. Det har också varit diskussioner om godstrafiken här idag. Och jag har en liten undran här om hur infrastrukturminister Eneroth ser på att blanda gods- och persontransport på hans tänkte höghastighetsjärnväg. Det vore nog inte speciellt effektivt, men han har säkert tänkt till även där. Att politik är att vilja, men politik är ju också att prioritera. Kollegan frågade här också om när han har tänkt att prioritera vägunderhåll. Jag frågar inte om det. Min fråga till Thomas Eneroth är att om regeringen måste prioritera, prioriterar då regeringen att rusta upp befintlig infrastruktur, bygga nytt där det behövs? Eller prioriterar den rödgröna regeringen en teknik framför människors behov av en väl fungerande, modern och effektiv infrastruktur? Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till infrastrukturminister Thomas Eneroth, Socialdemokraterna. Tack, fru talman. Tack, interpellanterna. Jag konstaterar att det spretar lite i den moderata riksdagsgruppen. Å ena sidan är det järnväg och å andra sidan är det vägar. Jag märker en större samstämmighet när man träffar moderata regionråd och kommunalråd, vare sig det är Jönköping, Göteborg eller Malmö eller Linköping eller på andra stället, när man ser behovet av att göra järnvägssatsningar. Det är klart att när Kjell Jansson säger att det räcker med att rusta upp nuvarande järnvägssystem, så säger alla samlade experter att nej, det gör det inte. För vi slår i kapacitetstaket. När jag åkte med det miljonte tåget så var det just för att manifestera detta. Trots att det går mer tåg än någonsin i det svenska järnvägssystemet, så räcker inte det. Därför att fler personer vill åka tåg.
Det är en tågboom vi upplevde innan coronan förvisso, men den kommer nog tillbaka. Det är ju för att väldigt många fler vill resa klimatsmart. Fler vill pendla till jobbet, slippa köra bil. Man vill resa klimatsmart. Samma sätt är det med godstransporter. Fler företag vill skicka gods på järnväg. Därför behöver vi öka kapaciteten. Jag tycker ett bra exempel på det är när vi byggde Västerdalsbanan i Malungsfors och elektrifierade järnvägen. Ja, då minskade 7500 lastbilar om året. Som istället för att slita ner på den vägen där de boende behövde köra, så fick vi över skogsnäringens transporter på järnväg. Så de med el och klimatsmart kunde transporteras istället. Det är ju det den här resan handlar om. Det är det Moderaterna inte riktigt förstår. Och jag kan lugna Kjell Jansson. Tvärförbindelse Södertörn, den ligger redan i nationell plan. Den kom med redan 2018. Och det är en viktig satsning, inte minst på infrastruktur i södra Stockholm. För att kunna nå inte minst Norvik, om inte annat. Men jag noterar också att Lars Bäckman är svaret skyldig om Ostkustbanan ska bort. Det som ändå uppfattades som en väldigt viktig satsning från hela regionen när regeringen nationellt valde i nationell plan att lyfta in miljardsatsningen på dubbelspår på Ostkustbanan, så står den moderata riksdagsledamoten och säger att det är annat som behöver prioriteras istället. Det kan vara på sin plats att komma med ett förtydligande. För annars kanske det som vi hörde och som jag citerat från Anders Borg, att Moderaterna när det väl kniper väljer att prioritera annat än järnvägssatsningar. Och det är ändå så i Sverige idag att vi står inför betydande utmaningar. Vi är över 10 miljoner som bor i Sverige. Vi har behovet av att ordentligt rusta upp transportsystemet. Och efter år av underinvesteringar så tar vi tag i det. Med rekordstora satsningar på vägunderhåll, på järnvägsunderhållet, 47% i ökning av järnvägsunderhållet. Men också med nyinvesteringar, för det behövs. Vi behöver öka kapaciteten. Och när man nu hör moderata riksdagsledamöter säga att satsa inte på nyinvesteringar, innebär det att ni då säger nej till Ostkustbanan, till Norrbotniabanan, till Sydostlänken eller till andra viktiga nya satsningar, för att inte tala om nya stambanor, som så många ser är helt nödvändiga för att förstärka transportkapaciteten men också för att nå klimatmålen? Jag tycker det har varit en intressant diskussion när man ser hur Moderaterna väljer att prioritera sänkt bensinskatt, flygskatt eller annat istället för viktiga investeringar i svensk infrastruktur. Och jag märker ju när vi har möten med regioner runt omkring i landet och med näringslivet att man ser snarare på ett helt annat sätt än vad Moderaterna gör. Man vill ha mer satsningar på järnväg. Man vill ha förbättrad standard på våra vägar. Elektrifiera vägnätet för att klara klimatmålen. Men också se till att rusta Sverige så att vi klarar att vidga arbetsmarknadsregionerna. Det skapar hopp, det skapar jobb och det skapar också framtidstro. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Fru talman och statsrådet Eneroth. Intressant. Det här med flygskatt och bensinskatt kan vi börja med. Det är egentligen symbolpolitik. Om du är rädd om miljön, då är det kolet som ska angripas. Kina bygger ett nytt kolkraftverk i veckan. Om vi drar ner på bilarna här som släpper ut ungefär 5% av koldioxidutsläpp i Sverige, då är det symbolhandlingar som pågår. Bilismen behövs för att hålla hela landet igång. Det går inte spår överallt i Sverige. Det måste vi vara överens om. Intressant med nationell plan. Vi är inte mot Ostkustlänk, vi är inte mot Söderlänk, vi är inte mot någonting. Vi är mot höghastighetståget och inget annat. Det är höghastighetsbanan vi vill ha stopp på, inga andra investeringar. Om ni har varit otydliga så vill jag säga det. Vi är absolut ingenting emot det. Att elektrifiera vägar, det kan alla tycka är bra. Men vad ska du ta strömmen då, när den har stängt Ringhals? Det är också intressant. Ska du ha vindkraft till det, så när det inte blåser så kan man inte köra de där vägarna med elbussar och elbilar. Nationella planen är så viktig och den är oerhört viktig för Stockholmsregionen, för Arlanda inte minst, nu när ni planerar att stänga Bromma och få fram en fjärde bana på Arlanda. Vi har också stärka trafikplats och hela biltrafiken runt Arlanda som är en flaskhals i delar. Sen undrar jag en annan fråga. Hur är det med Swedavias utredning? Varför är den hemligstämplad för? Är det för mycket sanningar i den som går emot Miljöpartiets politik? Varför kommer inte den upp i ljuset? Det finns en utredning. Den hoppas vi att den kommer upp. Och för debatt
och som underlag. Om man ska ta ny nationell plan är det viktigt att ha alla underlag som finns. Tack för debatten. Alltid trevligt att debattera. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack också Kjell Jansson. Ja, det är alltid trevligt att debattera. Och man märker också att det finns åsiktsskillnader. Det är ingen tvekan om det. Och det är ju så det hör, så ska det vara i Sveriges riksdag. Och vi möts ju här för att bryta våra olika åsikter. Jag vill ändå ta bollen om klimatfrågan och elektrifieringen. Det vi gör i Sverige nu det är att vi både elektrifierar, inte minst vägtransporterna, men det finns ju också vällovlig utvecklingsverksamhet på elflyg, inte minst. Och vi inför biobränsle för fordon på väg, men också i ökad utsträckning till flyget och till sjöfarten. Och vi ökar transporteffektiviteten. Det är de här tre olika delarna som ligger i regeringens strategi för att förändra transportsystemet. Varför görs det? Jo, för att ska vi nå de målsättningar vi gjort inom Parisavtalet. Ska vi nå klimatmålen, då finns det ett mål 2030 som handlar om att reducera utsläppen med 70%. Vi är på god väg i Sverige, men vi behöver fortsatt arbeta med både styrmedel och insatser. Inte minst elektrifiera vägtransportsektorn för att kunna nå målen. Och 2045 ska vi vara netto noll. Då krävs det omfattande investeringar. Då kan man inte sitta och hålla fast i det gamla. Var är de moderater som jag ändå mött i min dag som politiskt aktiv, som längtar efter framtiden, som tilltror ny teknik, som hoppas och vill och inte klamrar sig fast i gammal teknik? Jag ser ju alla möjligheter nu när jag leder elektrifieringskommissionens arbete, hur svensk fordonsindustri och flygindustri har framtidsentusiasm i att både utveckla nya modeller som faktiskt har nollutsläpp. Men samtidigt i det läget också innebär nya exportmöjligheter. Det här skapar hopp, jobb och framtidstro. Jag beklagar att inte Moderaterna alltid ser det. Men jag tror att det vore så otroligt viktigt och bra för Sverige om vi kunde se vilka möjligheter som rymmer i att både vara modiga i klimatomställningen och inse att det skapar hopp, jobb och framtidstro. Ni är välkomna in i matchen. Tack så mycket. Och debatten med anledning av interpellation 412, brister i Sveriges infrastruktur, av Kjell Jansson, Moderaterna, var därmed färdigdebatterad. Och vi övergår till att debattera svaret från infrastrukturministern.